Förlåt, ni var jättebra. Jättebra var ni. Det är jag som... Jag har tydligen ingen koll på vad som är önskvärd underhållning på en sån här fest. Med det sagt så kommer jag nu att ställa er en fråga. Och då vill jag be er att inte ta illa upp. Så ingen tar illa upp nu. Eller hur? Och jag kommer alltså snart ställa den här frågan. Och då så vet vi då. Vi har kommit överens om att inte ta illa upp. Okej, nu kommer frågan snart. Gud, jag vet inte hur man... Hur säger man den här frågan på ett bra sätt? Vilka kan tänka sig att sälja sex ikväll? Ja, nu kände jag direkt att det var flera av er som tog illa upp. Det var bra taskigt. Nu känner jag mig som en riktig äcklig gubbe. Tack för det. Okej, vi gör så här. Jag kommer ställa frågan igen. Men den här gången så blundar vi. Så att alla blundar nu. Tänk bort alla sociala konventioner. Glöm bort allt grupptryck. Vilka här vill sälja sex ikväll? Räck upp en hand.